Här har vi Kanintänkaren som är ett strategispel för kaniner. Det finns lite olika svårighetsgrad på dessa. Just Kanintänkaren har svårighetsgrad 2. Där får de testa att lyfta med tänderna så att de kan hitta godiset som du gömmer där under. Putta med nosen, det finns två där. Eller skjuta så att den kommer fram. Just på det här spelet så finns det även en gummibricka under så att den inte ska halka runt. Medföljer en manual för tips och tricks.